Du, från jorden vidare ut i rymden. Ja, verkligen anmärkningsvärd nyhet. Det pågår någon form av ny rymdkapplöpning mellan några av världens stormakter. Och målet här verkar att nå månens sydpol. I morse så kom nyheten att en rysk rymdfarkost som hade väntats landa på månen idag har kraschat. Ja, det såg jag. Det kom som någon flashnotis där. Och vi ska säga att den här farkosten var obemannad så att det är ingen människa som har kommit till skada. Man trodde då att ryssarna skulle bli först med att landa på månens sydpol som ligger då i mer skugga än vad de andra platserna på månen som människan har varit på är. Det här är alltså en ganska outforskad del. Istället verkar det som att Indien nu kan bli först att landa på månen på den skuggiga sidan av månen med sin farkost Chandrayaan 3. Jag tycker det här är väldigt spännande men också ganska svår att förklara, i alla fall för min del. Ja, jag håller med. Jag skriver under på det. Axel däremot, han har full koll. Men målet med de här farkosterna är att försöka hitta vatten på månen. För att på så sätt kunna bevisa att det finns förutsättningar för liv. Eller? Ja, eller för att kunna kanske vara där längre tid. Jag kan inte svara på den här frågan. Jag tror att din gissning är ganska bra. Men Patrik Nordqvist brukar ju kunna hjälpa oss att svara på det här. Oof. När vi behöver honom. Och här har vi fysiken i egen hög form på skärmen. Välkommen till Efter fem söndag. Tackar, tackar. Ja, men till en början då. Vatten på månens sydpol. Varför är det viktigt? Ja, till att börja med det som du säger. Att vid polerna då kommer aldrig solen högt upp. Och när man har då kratrar, så där nere kan det finnas evig skugga. Och där har man sett att det finns is. Och kanske inte vet hur mycket det är. Men om man nu ska bygga månbaser, för det tror jag är nästa stora steg. Då är det oerhört praktiskt att man kan få tag i vatten på plats. För det är jättedyrt, jättejobbigt och jättemycket vatten man måste transportera från jorden. Om det inte skulle finnas något. Så att det är främst för att bosätta sig där någon lite längre tid och ha tillgång till vatten. Man kan även omvandla det till syrgas. Och till och med raketbränsle om man kanske vill göra något fortsatt. Så att vatten är jättebra att ha. Vatten är alltid bra att ha, tänker jag. Även på jorden, Patrik. Och jag undrar, varför skulle man vilja bygga en månbas? Alltså, vad ska vi med den till? Varför är det bra? Ja, alltså dels, jag tror en av de stora grejerna är att man har ett mål att ta sig till Mars. Och då är det väldigt praktiskt att göra en mellanlandning på månen. Och ta sig ifrån månen, för det är mycket lättare, mycket mindre gravitation och så vidare. Så att månbas är steg ett, Marsresa blir då en naturlig följd av det. Så att, ja, varför man vill åka till Mars, det kan vi alltid diskutera, men sådana planer finns. Vi kan ju gissa att det finns väldigt mycket prestige bakom det här också. De som är inblandade är alltså USA, Kina, Ryssland och Indien. Och nu gick det alltså snett för Ryssland. Vet vi vad som hände när farkosten kraschade? Alltså de har ju själv gått ut med då att de tappade kontroll i slutfasen och den bara kraschade in i ytan. Jag tror inte vi lär få honom mer. Jag tror inte man vill exakt säga om det var mänskliga faktorn eller något annat tekniskt strul. Utan de tappade kontroll, de flyger ganska nära jordytan, tappade lite fart. Ja, då smäller man. Så att det är ju lite spännande för att det är bara en vecka till Indien ska försöka göra om samma sak. Och jag tror prestigeförlusten om Indien lyckas nu nästa vecka. Den är nog ganska stor. Så att Ryssland kände nog att de behövde en stor teknisk vinst. Nu får de den inte och jag tror nog att det svärs ganska bra på vissa ställen. Vi ringer dig när Indien har lyckats då nästa vecka om det blir så. Ja, vi får väl göra det. Lite tveksamt. Vem annars ska vi prata med? Ja, vem annars ska vi prata med? Det går inte att ställa de här frågorna till någon annan än till Patrik. Stort tack för det.